Solen kom, värmen kom och då hörde till att svalka sig. Och det gjorde ett antal badsugna på Drottninghög i Helsingborg när bassängen öppnade för säsongen. Badet som drivs av Helsingborgs hem är gratis och 7 man jobbar olika skift för att sköta anläggningen. Barnen, de njöt och lekte glatt i plurret när HD var på plats.